Hej och välkommen till Tyska kyrkan. Eller snarare, tack för att ni välkomnar oss till era klassrum. Hej alla fantastiska elever. Vilket speciellt läsår det blev. Snart är det förbi och kommer att bli ihågkommet som en av de stora händelserna i världshistorien. Tänk att jag har fått träffa er på alla skolavslutningar sedan ni gick i tvåan. Och nu när det är dags för er att lämna Victoriaskolan för gott, då får vi inte ens samlas. Men tack och lov finns tekniken som möjliggör för oss att i alla fall komma med en hälsning till er. Med oss här idag är era rektorer Emily och Adrienne samt Ulrika Heide och Amanda Flodin som nu kommer att spela och sjunga tillsammans med oss i denna ljuva sommartid. En gammal kung som var känd för sin vishet. När han kände att livet närmade sig slutet kallade han sin son kronprinsen till sig. Min son, sa han, stora utmaningar väntar dig. Och jag förstår att du är nervös och orolig för hur det kommer att bli. Ta därför denna ring. Och om allting går bra, du är lycklig i ditt äktenskap, det går bra med barnen, skörden är riklig och folket älskar dig. Läs då inskriptionen som är ingraverad i ringen. Och om det blir tvärtom, allt går åt skogen, ett olyckligt äktenskap, det går inte bra med barnen, skörden ödeläggs och folket gör uppror mot dig. Gör detsamma. Läs ringens inskription. Kronprinsen tog ringen ur sin faders hand och när han var ensam på sin kammare så tog han fram den och började läsa. Inskriptionen bestod av bara fyra ord. Även detta går över. Ni är kanske de första niorna i Victoriaskolans historia som inte har fått sin skolavslutning här i Tyska kyrkan. Ni har inte heller fått åka till Berlin och det har varit många fester som inte har blivit av. Och även festen som ni skulle haft nu har ersatts med en lunch i Bamban nu efteråt. Jag förstår att det kan kännas tråkigt och därför håller jag inte heller riktigt med om att allt går över, även det som känns tungt. Men du själv, du kommer att gå vidare.
Och då kommer du att lämna även det som inte känns så bra just nu. Ett läsår av pandemi och långa perioder av hemundervisning. Inställda resor och fester som inte blev av. Jag hoppas att du en gång kommer att kunna blicka tillbaka på allt detta och kunna konstatera: jag minns smärtan över att det blev som det blev. Men själva känslan, den finns inte kvar. Den är bara ett minneblott. På så sätt stämmer det väl. Även detta går över. För att du själv har gått vidare. Och nu när ni ska lämna Victoriaskolan för gott och gå vidare, så önskar jag er all lycka till. Och jag hade verkligen önskat att kunna säga det personligen till er. Allt gott och ha en glad sommar. Kära elever, när det sker oförutsedda saker runt omkring oss ser man ofta saker och ting med lite nya ögon. Det senaste året har utmanat oss alla ordentligt att tänka om och tänka nytt. För länge sedan i romerska riket var latin det språket som dominerade retoriken. Idag, några hundra år senare, är latin inte ens lika vanligt längre. Men det finns trots allt en del uttryck som lever kvar ännu idag, i våra hem och i vår skola. Ett av de mest kända latinska talesätten, som ni säkerligen har hört tidigare, är carpe diem. Carpe diem betyder att fånga dagen, eller kanske ta tillvara på dagen. Det är den romerska diktaren Horatius som är personen som står som ursprungsfader till uttrycket. Det som hände igår har passerat och vi kan inte påverka det. Det som hände imorgon vet vi ingenting om. Däremot vet vi just nu i denna stund att vi kan stå med huvuden högt och njuta. En dag som denna, när något som har varit efterlängtat äntligen har kommit. När skoldagar som nyss var vardag har blivit historia. Och då nuet är mer aktuell än någonsin vill jag passa på att säga några få meningar om ett ord som förmodligen har en central betydelse i mångas liv. Ordet är tid. Även om vi alla har ett eget sätt att definiera ordet på, kanske ni håller med mig om att man kan dela upp begreppet i tre delar.
nämligen det förflutna, det som kommer och sist men inte minst nuet. Det ni kanske också håller med mig om är att det är lätt att fastna i de två första delarna, alltså det som ni känner igen som imperfekt och futurum. Visst tycker även jag att det är lätt att tänka tillbaka på allt märkligt som varit, inställda aktiviteter och annat som inte gått enligt planerna. På samma sätt är det också skönt att ha något att längta till och se fram emot. Och där är ju sommarlovet och gymnasiet lysande exempel. Samtidigt är det i den tredje delen, nuet, som allt händer. Det är också här som vi har möjlighet att påverka vår framtid och skapa nya minnen att se tillbaka på. Min uppmaning är att ni gör det ni gör med full fokus. Annars finns risken att ni går miste om mycket. Glömmer man nuet kanske man inte märker att det faktiskt är en riktigt skön dag. Eller att personen mitt emot dig ler. Jag menar sådana där små saker som faktiskt kan göra dig lite lyckligare. Om inte annat så för stunden. Det är enkelt, det är spontant och dessutom alldeles gratis. Jag gissar och hoppas att carpe diem är ett sådant uttryck som många av er verkligen försöker leva efter. Jag menar att ni är duktiga på att försöka fånga nuet och njuta av dagen och inte bryr så mycket om vad som hände igår eller oroa er för vad som möjligen, eventuellt, kanske kan inträffa imorgon. Idag, om någon dag, är ett sådant tillfälle där uttrycket carpe diem verkligen kommer till sin rätt. För jag vet att ni har sett fram emot denna händelse då sommarlovet äntligen slår in. Nu är vi äntligen här, så passa på att gotta er åt stunden som vi befinner oss i just nu, av detta specifika ögonblick. Mycket här i världen är oklart, men en sak vet jag säkert. Ögonblicket vi befinner oss i just nu, det kommer inte igen. Så carpe diem. Av oss på skolan får ni med en nyckelknipa, ett livslångt lärande. Dessa nycklar kommer ni förmodligen ha användning för när ni står inför nya utmaningar i livet. Nycklarna hjälper er att öppna nya dörrar till nya världar och få redskap och förstå begrepp som tidigare kanske har varit obegripliga för er. Nycklar som öppnar upp språket och matematikens värld. Men skolan handlar också om att vi ger er nycklar till att förstå varandra och att bli fina medmänniskor. Elever i årskurs 9, ni har varit äldst på skolan och en förebild för era yngre kamrater. Ni har varit tålmodiga, flexibla, modiga och ni har kämpat för era betyg i en mycket märklig värld. Fortsätt att utvecklas, växa och glöm inte att sätta ord på era tankar. Vi önskar er alla en riktigt fin sommar och att alla era drömmar blir till verklighet.